Så, här. Jag har flera stycken såna här nu. Wihoo! Och såna här. Tänkte jag visa idag. Här är sån här. Det är lös. Men jag kan fortsätta prata lite idag. Här är den här första. Jag har det som på min läppar. Woohoo! Ja. Oj, jag tror inte ni såg allt. Så. Jag kan visa en. Här är lila. Nej, jag skojar. Gul, grön, orange, rosa. Det finns en till. Rosa, ljusblå, ljusgul och ljusgrön. Med orange. Nu går in på här. Så, ja. Nästa vecka åker jag till New York. Är roligt. Ni kan just kommentera. Ja. I'm coming back. Min kommer. Ser det som. Det här ser den ut. Ser det som grädde. Ja, jag vet inte varför. Och så bara den här tvätt ut i min hand. Det där var jag i spegeln borta, så vad som ni undrar. Ja, och det ska jag visa. Så för ni undrar, jag är borta nästa vecka, så är jag i New York. Jag åker snart nästa fredag. Men nu på fredag åker jag på läger. Läger, men jag inte kompisläger. För ute nu, ja. Så klockan 19:02 bla. Så, ja. Så där, jag ska bara göra en grej. Men hejdå!